Hej allesammans, idag är det dags för ytterligare en adventskalender. Och jag håller fallet det här, för här står det vad det är i. Det här är 12 days of chocolate från Makeup Revolution. Och det är alltså från I Heart Revolution. Jag har öppnat flera, eller kommer att öppna flera, beroende på vart ni är i spellistan. För jag öppnar 100 adventskalendrar här på min YouTube-kanal i år, som allihopa är skönhetsrelaterade. Så vill ni se flera adventskalendrar, så glöm inte bort att prenumerera givetvis och stanna kvar och titta på resten av mina videor. Men idag är det dags för den här lilla busen. Det här är en 12 dagars adventskalender. Jag köpte den på Makeup Revolutions hemsida, där de har alla sina märken. Jag har också öppnat en Friends Revolution, alltså deras collab. Jag har också öppnat en, det finns massa olika Revolution videor i alla fall i den här spellistan, eller så kommer det att fyllas på i spellistan. Och de är som sagt köpta på deras egna hemsida, så jag tror inte att de kommer finnas på en svensk hemsida, men jag har inte behövt betala någon tull för dem. Så, låt oss hoppa in i I Love Chocolate. Och I Love Revolution har de här paletterna, ni vet, som ser ut som chocolate bars, som ska vara lite Too Faced inspirerade. Och de har varit riktigt bra tycker jag, men jag har inte testat de senaste 150 typ som de har släppt. Så jag antar bara, fast jag vet inte vad paletten skulle vara. Det är väl en liten här är då, antar jag, på 12an, men I don't know. Lucka nummer ett i alla fall. Där har vi en, en full size brush i alla fall. Oj, den kändes jättebra. Det står I Love Revolution där. Okej. I'm not mad about it. Ser ut som en bra rougepensel, lite highlighter. Bra multitasker brush. Jag älskar när det inte är de här små fjuttiga liksom bebispenslarna. Det här är faktiskt en actual brush, which I like. Lucka nummer två, den här 12. De här, Lipgloss. De här 12 dagars kalendrarna är ju perfekta. Antingen att köpa och bryta upp till presenter, eller om du ska göra era egna kalendrar, kanske till en hög av era barn eller liknande, så kan de här kalendrarna vara ett jättebra alternativ. Det här är ett brunt lipgloss i färgen Milk Chocolate. Jag vill lukta om den luktar choklad. Det gör den, jävlar det gör den. Den luktar massor med choklad, gud vad roligt. Chocolate lipgloss i alla fall, full size. I love that. I love that for them. Nu ska vi se där. Tvåan var det. Trean är här, då är väl det en liten spegel då. Man känner ju, det var det. Man känner ju Revolution vid det här laget. Det är alltså en liten spegel som vi brukar få i Revolutions olika adventskalendrar. Så jag är inte direkt så chockad över att den är här i, om vi säger så. Men spännande. I love Revolution. Alltså, Revolution, det är ju skrot och kon alltihop vid det här laget. Alltså alla de olika märkena är samma kvalitet etc. Det brukar vara liksom samma, det är bara brandat på olika sätt, och det är väl kul, men bli inte förvirrade, för allting är Makeup Revolution liksom. Lucka nummer fyra. Ruby Coco Blusher. Nej, den luktar i alla fall inte choklad. Det här är alltså en blusher, eller ett rouge, eller ett blush, kalla vad du vill. I Storbritannien så säger man blusher. Blusher, blusher. Och det här är då i Coco, nej, Ruby Coco. Jag vet inte riktigt vad man fått det namnet för, det är ju tydligt en peach liksom. Men fin färg, den ser matt ut, inga konstigheter. I don't know, it's nice. I lucka nummer fem så har vi en till pensel. Och även den här är i fullstorlek, så den får liksom en, ett past. Gud, den här skulle vara perfekt för en, oj vad det dammar om den, för ett cut crease. Bara så här. Den ser perfekt ut, liten och smidig. Skulle också funka som läpp eller typ highlighter. I'm excited. Kul ändå att det är fullstorlekar och att det faktiskt är inte, du vet, typ en liten sån här, du vet, svampapplikator av något slag. För dem är jag allergiska mot. I am. We have more lip gloss. I den här så har vi Revolutions Chocolate Lip Gloss. Den här har inget färg, ingen färg eller? Jag vill också dofta om du luktar choklad. Det gör du. I love that for us. Det här är ett mer rosa tintat läppglans. Jag tror att jag föredrar den första ändå. Lite så här mörkt och mavigt. Menar, kanske den här. Jag gillar i alla fall förpackningarna på båda. Kul att det är lite olika också. Det känns som att det blir lite annorlunda. Lucka nummer sju, där har vi en penna. Det är inte så jättebra kvalitet på den här kalendern, det märks att den är billig att göra liksom. Men det är okej för mig, kalendern ska man ju egentligen inte ha kvar sen liksom. Sen har vi en eyeliner, en svart sådan, en svart kajalpenna.
Vem är emot det liksom? Det här locket går inte av. Det är en svart kajalpenna. Ingenting speciellt. De här från Revolution brukar vara ok. Jag säger samma sak som jag säger varje gång det kommer en svart kajalpenna. Att jag önskar ibland att de hade slängt i en brun eller en mörklila eller en mörkgrön. Någonting annat som är användbart som inte nödvändigtvis är svart. För svart är ganska hårt. Och det blir väldigt, alltså det är... Jag tror inte att alla använder den svart. Jag tror att det är större chans att folk använder den om den är brun eller så. Speciellt i en sån här kalender som kanske är lite mer marknadsförd till typ kids eller preteens eller så. Det betyder inte att en vuxen inte kan ha den här och älska den. Jag menar bara att jag tror att den är marknadsförd så. Och ja, det hade varit nice med en brun tänker jag. Det var 7 eller? Jag har slitit bort en del. 7 ja. 8. Då har vi 5 luckor kvar då eller? Här har vi en till pensel. Det är mycket penslar för att vara en sån här liten kalender. Men det här är en snedskuren, den har blivit lite tillplattad i förpackningen. Men det här är en ögonbryn eller eyeliner pensel. Också fullstorlek, vilket jag gillar. Samma sak som de andra. Bra storlekar och som sagt, ska de få verktyg så är det bra att det är bra verktyg. 9. Bryngelé tror jag eller? Chocolate brow gel, genomskinlig. Jajamän! Superkul, alltså det här är samma sak här. Det här är ju perfekt att ha med en kalender. Genomskinlig bryngelé behöver ju typ alla, eller behöver, men det tror jag att det är en produkt som väldigt väldigt många använder. Och jag tror att det blir otroligt bra att ha med en kalender. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Jag tror att många av er har sett de flesta av mina videor, så det blir ganska mycket upprepande på såna här typer av kalendrar som också är liknande varandra. Men det här är en väldigt billig kalender. Det är väldigt rosa, det är väldigt piffigt, det är väldigt så här, det är väldigt tacksamt att ge bort tror jag till otroligt många. Lucka nummer 10. Där har vi ett till lip gloss i chocolate-serien. Det är lip gloss i färgen Berry. Som också luktar choklad, luktar så jävla gott. Trots att jag inte ens gillar choklad. Är det så stor skillnad då? Inte jättestor skillnad, det är en som är lite ljusare och en som är lite mörkare. Eller lite mer, den här nya är lite mer rosa, den andra är lite mer brun. Men fina färger. Super nice, 11. Där har vi en Coco, den här ska heta Coco, det här är en highlighter. Också perfekt som ögonskugga skulle jag säga på jättemånga. Så himla fin, riktig, jag vet inte om jag ska kalla den mörk guld eller en brons. Jättefin. Och kul att det inte är den här standard supervita ljusa highlightern. För att det funkar ju bara till så många. Då ser jag hellre att det är en mörkare som funkar jättefint som ögonskugga. För att det här är en väldigt smickrande ögonskugga på otroligt många människor, på alla egentligen. Det finns ingen som inte passar i en bra bronsig brun skugga. Super exciting! Låt oss då se vad som är i lucka 12. Jag är 10% säker. Nej, 10% säker. Jag är 100% säker att det kommer vara en ögonskuggspalett här i. Det är det! Och det är då i den här, det var det här jag pratade om innan, att det här är I Love Revolutions grej med de här chokladgrejerna på. Oj vad fin. Oj då, nu slängde jag plasten. Men oj vad fin, oj oj oj, jättefin förpackning, supersöt, den här heter Pink Pepper Shadow Palette. Och den ser jättefin ut, den där ser skitfin ut, jag älskar de här rosa, maviga färgerna och den här, åh. Oh. Och här har du perfekt, de här två här nere går ju perfekt tillsammans med den här Coco-grejen. Ah, jättefin palett verkligen, fin kurerade färger, blandning mellan skimmer och matta. Alltså du har lite matta, den här ser ut som att den är semi-matt. Och så några rejäla skimmer. I like that. Om du har en tonåring hemma, eller en preteen, eller någon yngre som vill leka lite med smink, eller att du är sugen på att börja med smink och inte har så mycket från start, då tycker jag att det här är en jättebra kalender. Ögonskuggspaletten är jättesöt. De här två till ansiktet går alldeles utmärkt, är jag övertygad om, till ansiktet. Jättesöta färger. Jag gillar att det är läppglans i olika varianter och färger. Bryngelén är jättebra. Penslarna är ändå i bra storlek som du kommer få användning för. Kajalen är bra. En liten utfyllning i form av en spegel, också bra. Supernöjd med den här kalendern. 12 luckor som sagt, inga konstigheter överhuvudtaget. Superfin. Vad tyckte du om kalendern? Lämna en liten kommentar här nere. Beroende på vad du tycker. Så måste jag säga att jag är imponerad. Tack för att du tittade. Ha det bra. Hejdå.